Solceller är inte bra för miljön. Det stämmer inte. Redan idag exporterar Sverige fossilfri el till fossiltunga länder som typ Tyskland och Danmark. Ju mer fossilfri el vi producerar, desto mer kan vi skicka ut i världen. Redan efter 3 år har solelsproduktionen kompenserat för den energi som gick åt om att tillverka solcellerna. Varje kilowattimme el som kommer från en solcell minskar behovet av fossila bränslen och därmed koldioxidutsläppen. Varje ny solcellsanläggning bidrar till att vi ökar andelen fossilfri el i världen. Klimatet tar inte hänsyn till några gränser.